bara kort berätta om mig själv, att jag kom till Sverige, till Botkyrka, för 37-38 år sedan. Då var jag 15 år gammal. Ett kallt land mötte jag i januari dag. Och jag visste ingenting om Sverige, absolut. Jag visste inte ens att det fanns ett språk som hette svenska. Jag trodde att man talade och skrev på engelska här. Och idag står jag här och skriver på svenska. Jag kan utan några som helst hinder skriva på mitt eget hemspråk, vilket få kan göra det, men jag har fått förmånen att studera det i min ungdom och kan skriva. Problemet är att våra läsare blir mindre, färre och färre för varje dag. Tiden talar inte till vår fördel. Det är utvandring, det är assimilering, det är språkförbistring, det är olika anledningar, och det gör att för att få en målgrupp så skriver vi i första hand på svenska, vilket även andra författare som jag refererar till i mina böcker för 80-90 år sedan skrev till exempel på arabiska. En av dem var Farid Nazha. Han kunde sitt hemspråk utan några som helst problem, men han var tvungen att skriva på arabiska för att nå ut till sin målgrupp i Mellanöstern. Detta om språket. Jag, efter 7-8 år i Sverige, så hamnade jag på universitetet i Göteborg. Där läste jag journalistik. Och sen så hamnade jag ganska snart ute i dessa trakter igen. Framförallt i Södertälje. Jag kom och gjorde praktik på Länstidningen här. Och sen så när studierna var klara så kom jag tillbaka och gjorde väldigt långa vikariat under ett år eller ett och ett halvt år på Länstidningen här i Södertälje. Och jag minns, vi hade en fotograf här som heter Anders Andersson. Jag vet inte om han är kvar på Länstidningen. Han och jag åkte ut en dag ut i samhället. Vi brukade bevaka allt som pågick under helgerna. Tidningen var stängd och den kom ut på måndagen. Och så skulle vi täcka allting från små till stora händelser som hände under helgen. Och så säger han till mig, min syster frågade mig, den där Augen, vad är det för en? Jo, då svarade Anders, ja, det är en av de här assyrierna som du möter i stan. Ja, han skriver så intressant, säger hon. Och då tänkte jag för mig själv, vad var det som var så intressant för henne? Jag gjorde mitt yttersta för att skriva som vilken annan svensk journalist som helst. Men tydligen så fanns det mellan raderna någonting i min gamla kultur som kom fram ur det som Lennart och Taina har berättat. En mångtusenårig tradition, litteratur, berättartradition kanske fanns där, vilket var tydligen berikande. Hon tyckte det var intressant. Som man framberättade så kom jag sen att hamna på Sveriges Radio. Vi hade ett program som hette Kolo som sändes på assyriska. Och jag jobbade där i 17-18 år någonting tills det stängdes. Sen jobbade jag på svenska några år på svenska redaktionen. Vi sände till svenskarna i utlandet. Sen lades den redaktionen ner. Och sen så kom jag till Ekot och provade där några veckor. Det skulle kunna gå bra, men sen kunde jag inte fortsätta, så jag såg upp mig på Sveriges Radio. Skriva har jag gjort för Assyriska riksförbundets tidskrift Hujodo, som började komma 1978. Och ganska tidigt så blev jag engagerad i den här tidskriften. Först som fotograf, sen började jag skriva. Och några år senare så blev det så många artiklar som av mina vänner och läsare uppfattades som intressanta. Så, och då frågade de varför inte göra dem, samla ihop dem i en bok. Och då gjorde jag det. Den kom ut 1996 och den hette då, Om vi söker. Den anspelar på Jesu ord som säger att den som söker han finner. Den såg inte ut så här. Jag uppdaterade den för 2 år sedan. Om du ser den ut så här i en modern version. Den tar upp en väldigt massa frågor. Historiska händelser, identitetsfrågor. Vårt liv, framförallt från vårt moderna liv här i Sverige och andra europeiska länder. Vår koppling till vårt hemland som är ockuperat av olika folkgrupper, framförallt av kurder idag. Sen så blev det en uppföljare. Den heter
och en obekväm sanning. Varför är den en obekväm sanning? Därför att jag har en assyrisk kung som har ett stort kors på halsen, som hänger i halsen. Och detta är väldigt få som känner till, för då undrar man då, varför har han ett kors? Jo, av exakt samma anledning som vi idag använder. Alltså korset hade exakt samma betydelse som hos kristna och världen idag. Detta har Lennart och Taina redan gått in på. Att mycket av den kristna traditionen, mycket av den kristna bakgrunden vilar på assyrisk grund. Vi har en sån artikel som heter Kristendomen vilar på assyrisk grund. Jag skriver också väldigt mycket självkritiska artiklar. Det vill säga, jag försöker beskriva kulturkrockar. Jag minns vi hade i vår kyrka, precis bakom det här huset, bara 50 meter härifrån, en gammal missionskyrka som vi disponerade då. Det var den första och enda kyrkan vi hade under några år här i Sverige. Och när det till exempel var något dödsfall så marscherade folk från kyrkan här, 700-800 personer kunde det vara, och så genom stan här upp på bron ända till kyrkogården här uppe. Då undrar det här svenskarna här och andra som inte kände till våra traditioner, tänkte, vad är det här för någonting? Och då skrev jag i en artikel som är mellan 20 år gammal, det som heter Låt familjen sörja i lugn och ro. Jag kritiserade då vårt sätt att sörja, att bearbeta sorgen. När någon hade dött så blev det som trängsel hemma hos den döde. Vi hade inga kyrkor och kyrkolokaler som kunde ta emot folk som nu, utan då var det hemma och det blev väldigt mycket trängsel och det blev kulturkrock. Till exempel det här med att alla marscherade bakom kistan till kyrkogården. Några år senare så såg jag att våra begravningar började kommersialiseras. Och det började bli påkostade begravningsceremonier, akter eller de här arrangemangen efter att de döda skulle jordfästas. Och då skrev jag en artikel som hette Våra begravningar har blivit big business. Och då kritiserade jag att det ska hålla på så här och bli så påkostat. Men att man också från altaret, från prästernas sida, när man hör tal över den döde, att man överdrev så otroligt mycket den här dödes människans bakgrund. Och jag måste säga att efter det här så har jag märkt, de gånger jag varit på någon begravning så har jag märkt att det förekommer ingen sån där överdrift längre när de berättar om den döde. Men detta vill jag alltså sagt att när man tar upp saker och skriver som journalist, lyfter upp missförhållanden, felaktigheter, någonting, så har det uppenbarligen effekt. Och det är det som journalistiken går ut på. En annan sån sak, det var när för några år sedan så diskuterade den svenska riksdagen folkmordet Seyfo och erkände det med en enda rösts övervikt. Och de svenska mediernas agerande då var mycket besynnerligt. Istället för att prata om vår tragedi, om vår trauma, om allt det här som Marina tog upp, då tog man upp kränkta turkar. Alltså Debatt och alla andra stora program, de inriktade sig på att, oj då, vad händer nu när turkarna är så kränkta? Och då skrev jag en artikel som jag sen publicerade i Svenska Journalistförbundets tidning, och den fick väldigt stor genomslagskraft, där man visar vilket hyckleri som medierna ägnar sig åt. Det var alltså ett sätt att vara självkritik även inför den egna kåren. Jag skriver om Mellanösterns utveckling, om den politiska situationen efter Saddam Husseins fall, nu senast i Syrien, hur olika kurdiska ledare agerar i norra Irak, där de kurdifierar allt som heter assyriskt, assyrisk historia, assyriska traditioner, assyrisk geografi, allt håller på att genomgå en kurdifieringskampanj.
Och då uppmärksammar vi det. Jag skriver om namnkonflikten, har jag skrivit. Ni känner säkert, ni som finns, bor i Södertälje, känner till att jag har en ganska djupgående namnkonflikt som har varit under många år. Jag har kallat den namnkonflikten är politik och ingenting annat. För jag anser att namnkonflikten bygger på politiska grunder och har ingenting med själva benämningen att göra. Och då har jag hävdat att om assyrierna, den assyriska rörelsen, den assyriska falangen från början hade sagt att vi är arameer, då skulle alla de här anti-assyrierna idag säga att vi var assyrier från 3000 år, 4000 år tillbaka. Vet ni inte det? Alla arkeologi visar det. Alltså är det inte fråga om vilket namn som är viktigast och som störst, och så, utan det är politik. Man vill ha sitt eget och då ska man hitta på sådana här saker. Jag har också lyft fram de bevis som finns på olika benämningar. Till exempel att Suroyo, Kushuroyo och Ashuroyo kommer från samma namn. Och det hittar man på sten som man har hittat. Som daterar sig till 800-talet, 900-talet före Kristus. Och det är alltså bevis som är skrivna i sten. Så jag försöker liksom lyfta upp det som jag ser som sanningen för att upplysa min omgivning. Och göra min journalistiska plikt. Som jag framnämnde så har jag en tredje bok på gång. Den här gången är det inte fråga om någon artikelsamling, utan det är ett ämne jag tar och utvecklar hela tiden. Det är en faktabok. Den handlar om en patriark för nästan 100 år sedan som avsade sig alla minoritetsrättigheter för oss i Turkiet. Han hette Elias Shaker. Och min bok heter Patriark Shakers arvtagare. I negativ bemärkelse. Vi följer den här patriarkens agerande utifrån olika historiska material som finns. Tidningsklipp och annat som finns från tiden när turkiska republiken bildades. Och sen så försöker jag analysera det genom olika källor, både assyriska och turkiska källor, men också källor ur internationella arkiv från Lausanne-tiden och fredskonferenserna i Paris och andra ställen. Och sen följer vi hans efterföljare, och det här var alltså patriark för syrisk-ortodoxa kyrkan. Ni vet att syrierna har flera kyrkor, en av dem heter Nestorianska. En annan heter syrisk-ortodoxa, som de flesta här känner till. Kaldeiska, det finns andra kyrkor, syrisk-katolska, protestanter och så vidare. Men jag har valt att följa fyra syrisk-ortodoxa patriarker från den här Elias Shaker till den som är nu. Det är fyra stycken totalt. Och hur dessa har genom sin underdånighet gentemot härskarmakterna, hur dessa har på något sätt skadat den assyriska identiteten, den nationella rörelsen och assyriska rörelsen i första hand då, som har fått lida mycket och fått se sig i försvarsställning bara för att olika kyrkoledare agerar efter sina egna intressen. Varför är det viktigt med att prata om kyrkoledare? Jo, därför att under många århundraden så representerades assyrierna och andra minoriteter av sina kyrkoledare. Politiska partier var inte tillåtna i det osmanska riket. Därför var det kyrkoledarna som representerade oss gentemot sultanen. Och sen så blev det samma sak gentemot arabiska härskare. Därför är det så viktigt deras agerande. Att det påverkar vår framtid och varför vi finns här. Patriarkernas agerande påverkade, alltså påverkar i hög grad vår fysiska närvaro, att vi finns i utvandringsländerna, i diasporan, men också att vi fråntogs våra rättigheter både i Turkiet och i arabländerna. Visserligen var det diktatoriska och fascistiska regimer rakt igenom, men ändå, vi har ju andra folkgrupper som inte har varit så lojala, så blint lojala, så obrottsligt lojala som en del av våra patriarker har varit. Så den är nästan klar, den är nu på remiss hos en del vänner som ska kolla fakta och inkomma med tips. Sen så ska vi försöka
göra layout och skicka den till tryckeri. Och den kommer att se ut så här fast i lite större format. Ja, och nu försökte jag gå upp med lite, försöka berätta i hastigt tempo så ni märker. Jag tror jag stannar där, om ni har några frågor så kan jag försöka besvara det. Jag har en fråga. Du nämnde fyra biskopar som... Patriarker. Vad ska det alltså, kan man säga, assyriska? Identiteten säger. Identitet, ja. Men hur skadade de, kan man säga? Alla fyra har inte, kan man säga, fel, va? Nej, alla fyra har inte levt samtidigt. Alla fyra har inte levt samtidigt. De har det är nästan 100 år. De har levt agerat i 15-20 år var. Och de har samarbetat med regimer i Mellanöstern på så sätt att den assyriska nationella rörelsen har tagit stor skada. Det är det jag menar med assyrisk identitet. Mm. Det är inte fråga om att alla fyra har fel, utan de har följt en policy som finns i vår kyrka som gör att man ska stryka makten med hårs och att man ska vara så lojal som möjligt och man ska inte ifrågasätta. Ja, vi kan ju diskutera om det är just folkmordet och det traumat som lyser igenom. Det har säkert en stor orsak, men jag tror också att det är mer en tradition av att man ska vara lojal och man ska inte göra något väsen av sig, och då tror man att församlingen och folket ska få leva i fred, men erfarenheterna visar att så har det inte blivit. Vi har en artikel från både i den nya boken, jag har den också i den senaste, av den här journalisten Farid Nazar som levde i Argentina för 100 år sedan ungefär. Han går igenom precis samma sak och säger till en assyrier i Irak, säger: vad händer om din prins imorgon säger att hörni, ta bort det där korset från er kyrka. Kommer du att göra det? Och så håller han på och bollar fram och tillbaka. Det som visar att den här slavmentaliteten, det är den som har skadat oss istället för att vi skulle få leva i fred. Varsågod. De som har bott här i flera år, och undrar just om med namn, du kunde utveckla det. Tänk på mina barn. Det är så att du går i bland dem som är här. Jag tänker att mina barn går i bland dem som är här. Ja, det där med syrianer, först de första åren, säg 75, 76, 77, fanns ingen i Södertälje som sa annat än assyrier, och inte i hela Sverige heller för den delen. Sen blev det politiska konflikter och olika grupperingar och olika utträde ur någon förening, och någon bildar en annan förening, och då vill man inte använda det namnet utan då hittar man på någonting annat. Och då försökte man då, vi har ett inhemskt uttryck, en inhemsk term som heter surjojo, suroja eller surjojo. Då försökte man översätta den på turkiska och arabiska, heter den suriani. Så försöker man översätta den till syrianiska, bara lägga till den svenska ändelsen ska. Och jag brukar ibland dra parallellerna på engelska, skulle då säga vara att om man frågar en svensk, säger are you svenskish? Istället för att säga are you Swedish, så säger man excuse me, are you svenskish? Ungefär så, det var tanken att vi tar ordet svensk istället för Swedish, Swede på engelska. Va? Och det var orsaken till det, var att man inte ville att det skulle kollidera med namnet Syrien. Därför att man sa syrier, man accepterade inte assyrier utan man sa vi är syrier. Men problemet var att det finns ett land som heter Syrier, och då blev man förväxlad med arabisk-muslimska landet Syrier. Då sa man att när vi ska heta syrianer, och så därför så kom den här termen till för 30 år sedan ungefär, så började den bli etablerad. Men hur man än vrider och vänder på ordet syrier och syrioier och syriska och syrianer, så kommer man till slut till ett ställe där man inser att en förkortning av assyrier. Det här med A-et, att det föll bort, det skedde redan på 700-talet före Kristus, säger källorna och säger historieprofessorer som Simo Parpola till exempel, som har hänvisats till här. De menar att assyrierna själva kastade bokstaven A för att det är en svag bokstav, och då blev det Shur istället för Ashur,
och Shurait istället för Ashurait. Och sen i vissa andra språk och dialekter fanns inte sheyut, så då man sur och surait. Och detta finns skrivet på sten, som sagt, från sten som har hittats i södra Turkiet på, som daterar sig till 800-talet. Det finns en text som är skriven på två språk. Ett heter luviska, vi vet inte vad det är för någonting, och ett är fenisiska. Fenicierna, det var de gamla handelsmännen från dagens Libanon. Och på fenisiska sa man Ashurai och Ashur, och på luviska sa man Surai och Sur. Alltså A-et var borta och K-et var så. Så allt det här finns ju dokumenterat så. Så att hur man vrider och vänder så kommer man till assyrier. Och de som då inte tycker om den assyriska rörelsens sätt att föra kampen för vår överlevnad, de börjar då, har då börjat under de senaste åren allt mer gå ifrån syrianska och använda arameiska istället. För det finns en rörelse nu som går under arameism och arameiska istället för syrianska. Man försöker ersätta. Till exempel Syrianska ungdomsförbundet heter idag Syrianska arameiska. Man har lagt till arameiska. Och det är liksom, orsaken är nog för att hur man vrider och vänder på syrianska så hamnar man hos assyriska. Ungefär så. Nej. Eftersom det var en svensk konstruktion. Men det här med namnkonflikten är en väldigt bred fråga. Jag tror att det är fel forum att diskutera det här idag. Jag hoppas att ni har överseende. Här skulle det vara assyrisk litteratur och litteraturtradition att ta upp. Så att, men visst, vi kan gärna ta upp det en annan dag. Jag vill bara säga att om det finns frågor som har att göra med kring Augins författarskap så kan vi ta det, men vi vill inte att det övergår till någon historielektion. Det finns många av böckerna på bokbordet som tar upp de här frågorna, så det är bara att antingen låna böcker i biblioteket eller köpa de som finns på bokbordet om man är intresserad av frågan. Hon vill fråga Fahima ville fråga en kort fråga. Ja. Det är jätteintressant att få höra på er här. Men jag tycker att det är också det går in i varandra, det här det assyriska riket och aramiska, arameiska riket. Så jag vet inte, när jag lyssnar på det här nu, det är något skrämmande att få höra att ingår inte det vår historia i varandra, för att vad jag vet, jag är inte så mycket insatt i det här, att vi har samma kultur, och Mesopotamien, det är tre bröder som har växt upp gemensamt, och det är tre, så det tycker jag är något som det kan vara intressant att få höra. Ja, som sagt, vi ska inte gå in på det här med namnkonflikten, men från assyriska rörelsens sida är det viktigt att påpeka, vi har aldrig förnekat arameiskt inslag i vår historia. Antingen genom språket eller genom beblandning eller så. Däremot från de som är anti-assyrier, de som idag bär det arameiska namnet för sin kamp, ofta så förnekar man totalt allt samröre med assyrier överhuvudtaget. Och då är det helt fel, för då kapar man av ett ben från vår nationella kropp, så att säga. Så att, men visst, det här är liksom, det är ett ämne för sig. Att, ja. Alltså, jag skulle fråga dig. Skriver du varje dag och hur ofta skriver du? Hur lång tid tar det för dig att skriva en kontext? Artiklar skriver man när tillfälle erbjuds, när någonting händer. Man kommenterar, man på något sätt försöker liksom uppmärksamma. Mina senaste artiklar handlar om Syrien. Den senaste heter Kurderna, offer och förövare. Därför att då tar jag upp att kurderna har varit offer i den turkiska republiken, och sen går jag igenom hur de har behandlats. Men i norra Irak, där de idag har en form av statsbildning eller något som kan liknas ett land, där agerar de precis likadant som Saddam Hussein gjorde och turkarna, Atatürk gjorde mot dem. Så att de är både offer och förövare. Och det här är i samband då med att det kommer upp rapporter som visar vilka svårigheter som assyrierna har i norra Irak, i det som kallas KRG, Kurdish National Regional Government. Så att, men i min bok här som jag skriver, då försöker då dagligen gå igenom lite, uppdatera. Nu är jag nästan klar, va? Så att
det är svårt att säga hur ofta man skriver, men du skriver dagligen? Ja, nästan dagligen. Ja.